Uppgift nummer 3, tecknings 1. Beräkna med räknare. Skulle beräkna med räknare så har vi A där. 297, nej 2975, förlåt. Dividera med 2, multiplicera med 25. Som ni ser, vi har två faktorer där. Så vi måste använda den här som det sista vi ska använda. Det ser ut så egentligen så här. 2975 dividerat med 7 och sen parentes multiplicerat med 25. Så jag tar fram min miniräknare då. Har vi 2975 dividerat med, jag tar parentes där, 7 multiplicerat med 25. Nej, det var fel. Multiplicera med, inte gå. Är inte kammatecken. Multiplicera med 25. Så har vi 17. Får vi 17. Vad händer om man ska inte använda parentes där? Så man kan använda på det här sättet. 2975 dividerat med 7. Och sen dividera det igen med 25. Det kommer ni att få samma, men inte multiplicera med 25. Det är därför jag har sagt att ni får inte ta bort vad heter det? Ni får inte ta bort parentesen där. Det här är en sista då, om man säger så. Så om jag ska ta fram min miniräknare igen, så har jag 2975 dividerat med 7. Och sen dividerar jag med 25. Så får jag också 17. Titta vad som händer om jag gör på det här sättet. 2975 dividerat med 7. Och sen multiplicerar jag med 25 som kanske några av er tänker. Då blir det ett jättestort tal. Det är fel då. Om man säger så. Det blir 17. Ska vi titta på B. Vad säger B till oss? Har vi 87 multiplicerat med 26 är därmed 16 dividerat med 88. Subtraherar med 7 multiplicerat med 3. Så det här är samma sak som i parentes. 87 multiplicerat med 26 är därmed 16 dividerat med i parentes 88 subtraherar med 7 multiplicerat med 3. Okej, så inte utan parentes, ni måste ha parentes. Så om vi sätter in i min räknare så ser det så här. Ska vi ta bort allt, så har vi 87 multiplicerat med 26, är där med 16. Jag använder Casio 9750 om ni undrar. Dividerat med FX 9750. Dividerat med 88, parentes 88, subtraherar med 7, multiplicerar med 3. Då har vi 34 där. Så får vi 34.